Jag måste ändå börja morgonen med att visa hur trevligt är det här ljuset på morgonen. Och kolla frosten på det här fönstret. Det ser ut som att det är repor, men det är frost som har lagt sig som ett litet mönster. Men alltså hur trevligt morgonljus. Mina vänner, det är fredag den 12 februari och klockan är 7:15 på morgonen. Det är dags för en ny vlogg och jag vill börja med att säga att jag skrev det här på Instagram för några dagar sedan att jag har känt att jag inte riktigt har kunnat räcka till på alla plan. Jag har inte kunnat vara både en sambo, en son, en flyttperson, en upppackningsperson, en monteringsperson, en vloggperson. Jag har inte hunnit med alla dessa personligheter som finns inom mig. Så att jag har helt enkelt inte hunnit vlogga någonting, eller jag har valt helt enkelt att inte prioritera att vlogga de här dagarna nu när mamma och pappa är här och vi haft möjlighet att få så extremt mycket hjälp. Så att jag la ut det på Instagram och jag vill verkligen säga tack till dig som skrev ett DM och bara sätt dig själv i första rummet. Kom ihåg att så här, vi finns här och att verkligen så här. Jag känner väldigt dåligt samvete över att jag har hypat upp det här, att jag ska filma så mycket under tiden vi packar upp och när vi monterar saker. Och sen har jag känt att jag inte riktigt orkar. Alltså att jag inte riktigt klarar av alla de delarna och parera jobb och parera ledighet när vi hade liksom en flyttdag där vi hade en dag på oss att flytta allting och försöka få upp allting. Vi fick sängleverans, vi har fått soffleverans. Så att jag har helt enkelt inte hunnit med. Men som sagt, nu är klockan 7:45 på morgonen. Vi ska käka lite frukost, mamma och pappa är på väg upp. Sen ska David in i ett möte och sen tänker jag att jag gör en liten vlogg idag. Vi ska bland annat åka till min gamla lägenhet och kolla flyttstädet. För man måste ju åka dit och godkänna det. Så vi ska åka dit och titta och vi kan tillsammans då säga hej då till en tom lägenhet där jävligt mycket minnen har skapats. Sen ska vi till mäklaren och lämna över nycklarna till den nya ägaren. Och sen ska vi på lite andra typer av äventyr. Vi ska eventuellt även idag måla om väggen där inne. Men att jag kan inte starta den här vloggen utan att berätta att de här fina tulpanerna kom våran granne in. Alltså samma granne som skrev det här meddelandet i chatten jag berättade om i förra vloggen. Alltså i den här föreningschatten har. Hon knackade på dörren igår när jag satt i möte och gav de här blommorna till David och bara vi vill bara hälsa er välkomna hit. Och de har varit och presenterat sig när vi har hållit på att flytta in. Så har de kommit och hälsat på oss. Alltså de är så jävla gulliga. Så att vi har fått ett jättefint välkomnande. Men det jag ska säga är också att jag planerar att visa vad vi har gjort lite senare i videon idag. Att typ ta er runt på en liten tour i huset och se hur ser möblerna ut. Vad blev det för möbler och hur ser det ut nu? Hur långt har vi kommit? Vi är som sagt inte klara. Men vi har kommit extremt långt på bara 2 dagar. Då har vi precis kommit fram till den gamla lägenheten. Och det är dags att... Det låter ju så jävla töntigt, men godkänna städet, för det måste man ju göra när man ställer filmen. Och framförallt säga hej till lägenheten för sista gången innan jag ska åka och lämna över nycklarna till den nya ägaren. Och officiellt, då bor jag inte här längre. Känns lite konstigt faktiskt om jag ska välja. Jag ber om ursäkt om det ekar lite här i trapphuset nu, men det kommer nog eka här inne. Så jag tänker att vi gör en liten ceremoni. Vi gör en liten avskedsceremoni. Okej, mina vänner. Det är dags att säga hej då. Hej då sovrummet. Hej då vardagsrummet. Hej då toaletten, köket och kontoret. Gud vad konstigt det känns. Då har liksom 2 år gått i den här lägenheten. Och jag minns det som igår när jag köpte den här lägenheten. Flyttade in och bara jag har köpt en trea och bara var så här helt hysterisk över att jag hade hittat den i ett område där jag verkligen, verkligen, verkligen ville bo. Där, alltså för att jag har bott i närheten här. I början när jag flyttade till Stockholm så hyrde jag en lägenhet i andra hand. Och då bodde jag i ett område i närheten. Och har alltid sagt att en dag ska jag flytta tillbaka hit. Och jag minns när jag gick på visningen, det var typ en solig dag, seriöst. Jättesolig söndag i typ september. Jag bara, nej men alltså jag ska bo här. Jag ska bo här. Men tänkte att... Jag tror på riktigt att vi var 15 par på den visningen och bara, men jag kommer aldrig få den. För jag var ju själv en ensam ekonomi och de andra var par. Och så tänkte jag bara så här, det kommer aldrig gå vägen. Och sen vann jag budgivningen och alltså jag tror vi var 8-9 budgivare på den här lägenheten då. Men nu är det dags att stänga kapitlet och flytta härifrån. Så tack lägenheten för alla fantastiska minnen. Tack för att du har förmodligen hängt med på en jävla massa videos här om du inte är ny på kanalen. Men i den här lägenheten. Men nu stänger vi det här kapitlet och ja, nu åker vi och lämnar nycklarna till den nya ägaren och hoppas att de också blir minst lika glada för lägenheten som jag har varit i den. Alltså det här är verkligen den första lägenheten tror jag som jag verkligen kände att så här, det här var mitt hem på riktigt. Nu blir jag lite emotionell här.
Det här var ett jättestort steg i mitt liv, kommer jag ihåg. Min första stora, riktiga lägenhet. Som jag bara var så här, eller min riktiga, jag har haft riktiga lägenheter innan. Men jag drömde om den här lägenheten och kunde köpa den. Och vet hur lycklig jag var i hjärtat. För jag tror att du som har köpt en lägenhet eller fått ett hyreskontrakt. Eller liksom har flyttat in i en lägenhet där man var så förälskad i hemmet. Och kände att så här, det här kommer bli mitt hem. Jag älskar att vara här, det är tryggt, jag mår bra. Det är en bra plats. Jag tror du förstår exakt vad jag menar. Så jag kände att det blev lite skollrigt där på rösten ett tag. Men nu passerar jag nyckeln till nästa version. Och hoppas att de ska bli svinglada av att bo här. Mina vänner, vi har ett resultat. Känns som en Melodifestivals programledare. Men nu är lägenheten såld. Klappat och klart. Nya ägaren verkar nöjd. Jag har... Ja, men vi har pratat alla detaljer, jag har lämnat över nycklarna och nej, men han är skittrevlig. Jag hoppas verkligen att han, som jag sa i lägenheten förut, att han ska trivas minst lika bra som jag har gjort under de här åren i lägenheten. Så att lite märkligt att jag aldrig mer ska åka dit. Nu ska jag gå till ett fik där mamma och pappa sitter och väntar på mig och sen så ska vi eventuellt hinna förbi Rusta lite snabbt innan vi ska hem till lägenheten, fortsätta fixet, jag ska fortsätta jobba. Jag har ett möte klockan 1, ja men lite sådana här smått och gott. Som jag nämnde tidigare så har jag haft lite dåligt samvete över att det känns som jag har lovat guld och gröna skogar att ni ska få följa med in i minsta detalj och minsta upppackning. Men jag har helt enkelt behövt inse att jag kan inte göra alla nöjda jämt, utan jag kan inte göra allt på samma gång. Jag kan inte både jobba, flyttpacka, vara en bra sambo, vara en bra på allt. Det går inte, det går inte ihop riktigt. Och då tänker jag att det viktigaste är nog att komma i ordning och framförallt nu när vi har mamma och pappa här som hjälper oss att komma på plats och att få allting klart innan, ja men innan de åker hem igen. Så jag ber om ursäkt att det har varit lite dålig uppdatering, men ni får hänga med på allt jag kan visa upp. Tro mig, jag har er i mina tankar hela tiden. Här mina vänner är, önskat det där var priset dock, men det är det inte. Där är den spegeln som jag pratat om att vi ska köpa som är ramlös. Ni ser skillnaden på den här spegeln som jag har hemma som också ska vara kvar. Den har en svart liten tunn ram. Men vi vill ha den som är helt slät. Det kommer bli så fint över köksbordet. Nu är vi framme på färgavdelningen och jag och David har bestämt oss för att vi ska ha färgen concrete. Ni ser skillnaden. Koala är den och här är concrete. Så blir den här lite gråare. Den har en liten touch av något, någon underton. Den är liksom inte helt grå som den. Men den här blir det. Så nu håller vi på och köper. Nu köper vi spegeln. Vi ska köpa maskeringstejp och roller. Det hade mamma och med. Så sen är tanken att vi ska måla om den här rosa väggen hemma till den färgen. Men alltså hur lyxigt när vi håller på och flyttar. Så kommer bästa Itnam. Det är mina vänner som driver Itnam. Och det är dags att fira det vietnamesiska nyåret. Det var inföljde igår torsdag och idag är alltså nyårsdagen. Så vi har fått all min favoritmat. Vi har fått lite olika vårrullar. Här är curry, min favorit currygryta. Och mamma har fått min favoritsallad från Vietnam. Det där är nummer 4 och den här heter nummer 11 ifall någon vill beställa från Vietnam. Nu är det ju alltså i takeaway förpackningar. Men alltså det här är så sjukt gott. Så tack Vietnam för att ni lyxar till våran fredag. Klockan är nu 23.58 och jag vet att jag sa i början av den här videon att jag skulle ge er en uppdatering om hur lägenheten ser ut just nu, hur mycket vi har hunnit, hur inredningen har blivit, vad jag har inrett och hur långt vi har kommit. Men jag inser att den här videon kommer bli alldeles för lång och det är baserat på att det verkar som att du som tittat mina videos föredrar kortare videos. Alltså kortare för mig innebär ju typ någonstans mellan 10 till 14 minuter långa. I alla fall om jag tittar på den statistiken jag kan se här på YouTube så verkar det som att ni uppskattar den typen av längd på video mer än typ så här kanske 20 plus minuter. Så du får jättegärna kommentera nedan om du föredrar korta eller långa vloggar, för jag vet och jag själv älskar långa vloggar. Men enligt statistiken så verkar det som att ni föredrar 10 till typ 14, 15 minuter max långa videos. Så jag tänker att jag avrundar den här videon. Jag ber om ursäkt för det känns lite som att jag har skapat en clickbait genom att säga att jag skulle visa er det här och sen har jag inte gjort det alls idag. Men jag tänker mig att kanske videon får vara en säg hej då till gamla lägenheten video och där vi snackar lite och ja, men där ni får hänga med i liten del i alla fall av hur de här dagarna har sett ut eller hur den här dagen har sett ut under flyttkaoset eller vad man nu ska kalla det. Så jag tänker att jag vill avrunda den här vloggen. Däremot i nästa video kommer jag att visa
hur lägenheten ser ut just nu. Status, vad vi har hunnit med, vad vi har gjort, vad det blev för inredning, hur inredningen ser ut. Så det får bli i nästa video. Så med det sagt så ses vi igen i nästa video. Tack så jättemycket för att du har tittat och tills vi ses nästa gång. Kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye.